Jag sitter och drömmer bort till 80-talet, när man har gyllene tänkte platta på. Om man kunde rita tillbaka tänkte, då skulle man göra det. 80-talet, var tog du vägen? 80-talet, allt sprang bara förbi. 80-talet, var tog du vägen? Man ville göra allt, men det hände ingenting. Nu är man vuxen och längtar tillbaka till den tiden. Nu är man här och nu. En tid med massa våld och krig. Men vad ska man göra? Vad ska man göra? 80-talet, var tog du vägen? 80-talet, allt sprang bara förbi. 80-talet, var tog du vägen? Man ville göra allt, men det hände ingenting. 80-talet. Och vården lägger man bara ner. Och alla tjejer blir bara rädda och räddare. Och alla i maktens korridorer bara lovar och lovar. Vad ska man göra? Ingen vet. 80-talet, var tog du vägen? 80-talet, allt sprang bara förbi. 80-talet, var tog du vägen? Man ville göra allt, men det hände ingenting. 80-talet, var tog du vägen? 80-talet, allt sprang bara förbi. 80-talet, var tog du vägen? Man ville göra allt, men det hände ingenting. 80-talet, var tog du vägen? Allt sprang bara förbi.